Ja, här är motorn till en Camaro Spa M-Spa. Jag tror ni känner igen den. Det är fjärrkontrollen upp och ner. Jag hade lite problem med den här kontakten jag plockade dit för att den här lilla bläcket hade ramlat av. För jag hade gjort det för något fel. Och det har satt tillbaks nu riktigt. Så den bryter så. Men när jag kör igång det så slutar den pumpa från sidan ut när jag ska fylla på. Så om jag startar igång den. Så stängs den av när jag trycker på här. Så jag hade massa frigolit här som jag dammsugit ut och jag har gjort rent det mesta, plockat isär lite ventiler och sätter mig någonting som är stopp, men jag ser ingen stopp någonstans. Så vad är det som händer när den där bryts på? Flyttar ut den lite grann så att jag inte använder kontakten, då låser det, men det blåser även i det andra hålet, alltså i stora bubbelhålet. Så hur ska det fungera? Är det något tips? Finns det någonting ni vet är fel så ni kan skicka? Slipper skicka hela klumpen. För jag känner mig väl normalhändig och kunna laga saker. Men jag har inget kopplingsschema så att jag vet inte vad den där kontakten gör. Tack på förhand, Anders.